nu är jag fortfarande i Candy. Och i denna video så ska jag ta mig till Ella på något sätt. Jag vet inte riktigt hur. Jag tror det ska bli tåg. Men vi får se. Men nu är jag på vandrarhemmet i Candy. Så ska jag visa, ja, jag ska inte visa så mycket vandrarhemmet, men jag ska visa utgången. Och sen så går vi mot tågstationen i Candy som sagt. Så men förhoppningsvis så slutar den här videon i Ella. Så vi ses i Ella i slutet av videon. Men till dess så ses vi längs vägen. Ja. Så då är vi på väg här utifrån vandrarhemmet som sagt. Ska vi se här vart vi ska gå nu till tågstationen. Ja, här har vi innergården. Väldigt trevligt. Och här har vi ett café. Så, men vi går väl mot tågstationen nu. Så får vi hoppas på att man får en biljett dit. Det är typ den mest populära tågresan i Sri Lanka. Mellan Candy och Ella. Ja, men ja, de brukar väl trycka in folk ganska rejält i tågen, så förhoppningsvis är det inga problem alls. Så, men vi ses på tågstationen. Yes! Så, då har jag kommit till tågstationen och så väntar jag på kö helt enkelt. Så, inte så många framför mig ändå, så det ska nog gå bra det här. Men klockan är öppna på 8, så klockan är inte riktigt 8. Just det, ni får en biljett, det är inte. Sorry? No guaranteed seats. Ah, okay, oh, it's okay. Thank you. Så, då har man sin biljett här. En liten biljett. Ja, oh, a little bit more. Thank you. Så skulle vi få lite mer pengar. Och var lite för snabb. Jag tror att de är väldigt ärliga här i Sri Lanka. Så ja, men vi ses på tåget. Lite flummigt, men ja. Så, då ska vi ge biljetten här. Ella. Number 2 back on. Number 2? Okej, så nummer 2. Så. ja. Så, men då tror jag har hittat och ska vi åka. Och vad kostar biljetten till Ella? Den här resan kommer att ta som är typ 6 timmar om allt går bra, kanske 7. Så den här biljetten kostar 20 kronor. Men då får man förmodligen inte sitta ner. För platsen är först i kvarn. Men 20 spänn. Ja, helt okej. Har lite, de har lite skillnad på SJ-priser, men ja, så ser det ut. Så snart ska vi precis gå på tåget, förhoppningsvis. Så då ska vi försöka gå på det tåget då, det är väldigt trångt, men så vi får se. Ja.
man det. Så kolla, kolla hur mycket folk som helst. Ja, men... timmar och jag tror att det tror att timmar kvar, men ja, man har stått så här i 4 timmar. Helt galet mycket folk. Jag vet inte vart alla ska. Hur mer ska det på nu? Ja, fortsättning följer. Jag har stått på tåget i 4 och nu har jag fått en sittplats här och jag tror fortfarande är minst 2 timmar kvar tills jag ska gå. Men nu sitter jag nu i alla fall. Jag har inte ätit något i alla dag, inte druckit något, så jag hoppas att det kommer att bli någon som säljer ut vatten. För min väska är långt där borta, men ja, så ser det ut här. Till alla efter ja typ vad är klockan nu tror jag. 5 typ. Typ jag vet inte, 8-9 timmar tog det. Ta sig hit. Jag tror det slutar 5 timmar. Men ja. Och så ska man ta sig ut därifrån så det vet jag. Jag
så, då var jag utanför från tågstationen och Jesus, vad folk det är alltså. Ja, så vad ska jag säga? Ja, nu ska jag väl försöka hitta någonstans att bo. Sen ska jag, ja, få se, käka ska jag göra. Dricka vatten. Jag har inte druckit eller käkat på typ 10 timmar. Så ja, det är väl typ det jag ska göra. Sen så får vi se vad som händer, men det här är i alla fall avslutet på denna video, så ses vi i Ella i nästa video. Vad vi hittar på här, det vet jag inte. Det är en bro ska vi se i alla fall. Någon soluppgång tror jag, eller solnedgång. Så häng med i nästa video, så får vi uppleva Ella. Så ha det bra till dess.